Hallå alla! Hej! Här är våran loppis på Sätrabrunn Skurort. Och vi är öppet. Ja. Det är öppet tisdag till söndag. 11-20.00 varje dag året runt. Japp. Och ja, vi har jättebra erbjudanden. Fyller på varje dag nästan. Och nu till den här loppishelgen som kommer 14-15 augusti. Då har vi också öppet. Givetvis. Absolut. Ja, nu får det vi finns mycket. Både kläder, leksaker, prydnadssaker. Mycket designkläder. Desigual, Rina Cemento. Det finns mycket. Ja, så ni är hjärtligt välkomna nu alla dagar och hela loppisälgen och hela hösten. Vi kan ju gå in och titta på och se vad vi har här. Välkommen in i butiken. Som jag sa förut, desigualkläder. Knappt använda. Prydnadssaker. Sjalar, skor. Här är det också lite blandat. Mycket gardiner, överkast. Smycken. Du tog väl inte kort på mina skor, för då säljer vi väl dem också. Ja, jag tänkte. Ett utav rummen utav två. Mycket kopparsaker har vi ju. CD-skivor. Ja, nu är vi på väg upp till våran hantverksbutik. Och där säljer vi kaffe, glass, godbitar, dricka, kanelbullar. Jag stickar och virkar och syr. Frihandsvirkar. Jag har aldrig ett mönster. Så man får vara lite själv om grejerna. Och här finns det allt ifrån vuxna, barn, till och med hundoveraller virkade. Ponchon. Barbiekläder. Drivved har vi här. Små söta klänningar. Och de här tycker jag är så himla söta. De här är jättepopulära. Tröjorna finns med motorcyklar, bilar, traktorer, små och stora storlekar, pannband och de här mepsarna har ju blivit jättepopulära. Och de finns också i alla möjliga storlekar, både stora och små. Och sen har vi ju Angelicas smycken och reflexer också i butiken. De är väldigt prisvärda.
Nu är vi inne i det hårda rummet som vi brukar kalla. Där vi var tidigare var mjuka rummet. Här är det rost. Mycket rost. Jag rostar på glas, trä, porslin, plast. Leif använde taggtråd från andra världskriget. Och gör olika figurer. Ugglor. Spindlar. Sen tovar han mycket. Det gör det. Och älgarna som står på bark. Den barken kommer från en lind här i, på brunnen. Som är från 1800-talet va? Nej, ja. 1700-talet. Typ. Ja, 1700-talet. Ja. Så det är mycket annorlunda grejer. Och vi tycker att det ska finnas någonting för alla sinnen och alla plånböcker. Han har till och med tovat Greta Thunberg och Donald Trump. Men det var många som hade en förkärlek till dem, för de gick ganska fort. Så det är lite blandat. Allt virke också förresten kommer från ett 1800-tals gammalt dränghus. Ja. Sen kan du möta den här gamla 1700-talsgubben som gärna berättar om 1700-talet, hur man såg ut och vad man gjorde och hur man badade, hur skitiga de var. Ja, jag berättar för alla barn. Så välkomna till oss här på Sätterbrunns gruvort. Den vackra, underbara parken. Och sen kan ni låna sommarspel. Här kan man låna sommarspel. Absolut. Så ta er hit. Till oss. Till hela Sätterbrunn.